Oj, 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 oj. Idag har vi fruktansvärt mycket skor på bordet. Ja, idag är... Det är indoorskor på tapeten idag, mitt i löparsäsongen. Så att, det är lite underligt. Ja. Men det är alltså nästa års innebandyskor. Mm. Lite från varje leverantör. Adidas är inte med oss. Nej, vi kanske kan återkomma varför de inte är med senare. Men, Salming, Asics och Unihoc. Ja. Du, jag tar ju klockan här. Jag har fått lite skit. De gillar inte riktigt vår klocka. Jag vet inte. Nej, de tycker den är menlös. Men jag gillar den. Jag tycker det är bra, det håller oss liksom som en liten kniv i ryggen så här. Ja, kanske. Jag vet inte om jag är på din eller på tittarnas sida. Det återstår att se, men ja. Nu kör vi 10 minuter och vi får se om exponeringen är så att ni kan se det eller inte, men jag har startat tiden. Ja. Vilken doja vill du börja prata om, Aga? Jag tycker vi kan ta och börja med uppstickan Unihoc här borta, som ger sig in i skobranschen och ska utmana de stora leverantörerna på allvar. Det är det du som har fått i uppgift och ta reda på lite bakgrundsfakta. Ja, man kan väl börja med att säga att vi kan säga så här, vi har tagit ut en modellsko av varje leverantör av de här tre märkena som vi tror kommer bli storsäljaren, som vi tycker kanske är den bästa skon. Unihoc kommer med två skor kan man säga på senior och seniorsidan. Och vi har valt att satsa på junior, eller seniorskor får vi också säga. Vi har inte inga juniorskor med oss här idag. Och det här är den lättviktan som de har tagit fram, och de har ju en då som är lite mer stabilare. Till deras nackdel skulle jag säga att de är lite dåliga på att sälja in sina skor faktiskt, jämfört med andra faktiskt. Jag hittar inte några argument mer än basargument att det ska vara lätt, skön och gjord för innebandy. Mm. Skillnaden mot den vita mot den svarta som heter Power, tror jag. Power, ja. Det är att den har mer plast, citat, mer plast i sig, slutcitat. Mm. Ja, och det tycker jag, det ska de vara med på allvar så... Så tror jag det är viktigt att man shapar upp det och har lite bättre argument. Men det kanske kommer. Det kanske kommer. De har ju någonting som heter subtraction i gummit. Ja, i undersulan här. Så ska vara mycket bra. Det är bra fäste. Ja, det återstår att se. Vi har faktiskt, det här är en av dem som vi har fått testa och spela lite tennis med. Mm. Och det var ju den här vi fastnade för av deras. Den andra kändes lite för... klumpig, hård skulle jag vilja säga. Ja, kom ihåg att den var lite hård i framfot. Nu var det ju ett tag sedan vi spelade, det var bara en timme vi körde, så att vi ska inte uttala oss för mycket. Nej. Men den var rätt skön, så som jag minns det. Ja, absolut. Det här kommer vara det som är åter att se nu, håller den och att det inte blir massa reklamationer och liknande och så vidare, så är den skön sko och den är schysst. Jag tycker faktiskt schysst design. Ja, det tycker jag med. Och skitsamma säljargument eller inte. Det viktigaste är ju att fötterna mår bra när de sitter i dem. Ja. Du, jag har ju fått vara kontaktman gentemot Salming och deras nya Viper. De jobbar ju lite annorlunda. Där är det. Jag har ju liksom, jag har skrivit en hel roman om de olika spexen i den här dojan. Salming är ju vansinnigt. De är ju väldigt bra på att ta fram liksom anledningar och fina ord till sin utveckling utav skorna och sådär. Och det här är alltså en utveckling utav R1-an. Ja. R1-an är ju, det är ju min favorit innebandysko. Dock är det, har den lite bekymmer, jag har förstått ute hos innebandyspelarna. Det är att många tycker att den är lite klumpig. Och då ska den här Viper-dojan vara smidigare. Det är alltså en utveckling. Den har rollbar på insidan. Det här har R1-an också. Här har de en, vi tar det väldigt kortfattat. Här har de delar de skon kan man säga. De vill ha den styvare, vridstyvare bakom och lite flexigare fram till. Så är det faktiskt. Den är stenhård här om man till exempel jämför med Unihoc-dojan då, som är, de går på en annan linje. Ja. Sen har de en ergo häl, ursäkta mitt uttal, jag kan mycket väl ha sagt fel där. Men de har en ganska stor hälkappa som gör att hälen låses fast gött i skon. Och den är anpassad beroende på vilken storlek man har. Så är den olika stor då. Okay. Tydligen lite ovanligt enligt Salming. Det som är nytt
gentemot R1, för alla de här grejerna finns även på R1, det är att den är mindre dämpad. Okay. Det är många som har tyckt att R1 har varit lite för liksom mjuk. Man lite känner mer, inte marken ordentligt. Nej, jag tänkte säga med lite mer markkontakt då. Ja, tycker jag är... Jag gillar inte alls det. Jag gillar ju det här mjuka, goa. Det känns som att det går. Ja, men du är äldre också. Ja, jag vet. Jag är ju det. Ja, absolut. Ja. När jag spelade innebandy och var som hetast, som bäst, då hade jag aldrig kunnat spela med en sko som var väldigt mycket dämpad. Nej. Jag skulle säga att det här... Att man tar bort lite dämpning gör skon mer innebandyanpassad och mer elitsko. Mm. Den är lättare. Den har 3-layer system. Herregud. Komfort invändigt. Sen har de någonting som heter skelton. Ligger här på ut... Eller i mellanskiktet då, som gör att foten ska sitta fast i skon. Sen har de ytterskikt som lite skydd mot skon och även design. Orkar ni lite till, eller? Sista, yttersidan. Har en stoppbar här. Jag kallar det stoppbar. Hette inte det egentligen. Men de har ju en rollbar på insidan. Och tycker att en stoppbar här är bra. Ska stå emot som att det vill fötterna. Du hittar på eget ord. Ja, men jag tyckte det var så... Det är inget... Det kan de få ta faktiskt. Jag tar inte det ordet som mitt eget. Sen är det ju den lilla detaljen med skosnöret. Ja, det är jag mycket positiv till. Ack så viktig. De har en ny typ av skosnören knuten sitter mycket bättre i. Mm. Fantastiskt. Det var det, nyheterna. Vad har vi att säga om det? Nu får du säga något, vi har pratat så mycket nu. Ja, väldigt svåra ord faktiskt. Som du, jag vet inte om folk kommer att förstå. Nej. Jag kör med den enkla varianten. Jag tycker damskon, à la carte, skulle jag vilja säga, i designen. Det betyder alltså Tutto Bella Grande, ni som inte kan Nagas konstiga ord. Så att, riktigt schysst i designen. Jag gillar ju faktiskt den här också. Mm. Designen. Men den är lite mer diskret. Jag kanske hade tyckt det varit lite roligt för de andra att ha lite mer poppigare. Men för mig är den alldeles utmärkt. Jag har inte varit någon fan av varken R1 eller R2. Nej. Jag tycker den är lite för klumpig. Bara att man ser på skon. Den här tycker jag ser mycket, mycket, mycket bättre ut. Det här skulle jag vilja testa. Jag tror det kommer bli en stor succé för dem faktiskt. Jag tror det här var ett mycket bra drag att göra en mycket smidigare sko. Det man kan faktiskt dra den lite grann till att den är lite mer åt counterblast-hållet. Adidas counterblast. Mm. Det är ganska många som har kört med den. Den är ju smidig, ändå bra dämpad för att vara innebandysko. Men framförallt rapp och smidig och väldigt uppskattad utav många innebandyspelare. Ja. Apropå Adidas counterblast. Ja, för nu måste vi nästan gå vidare. Annars tror de att Salming har köpt dig. Ja, ja, så det funkar inte. Tyvärr inte. Nej, väldigt tråkigt. Men vi kommer ju naturligtvis återkomma. För counterblasten ser riktigt bra ut på Adidas nästa år. Men vi har ingen sko. De har skickat dem till Danmark. Adidas håller på och säljer. Nu är det fotboll för fullt. Och det är införsäljningar och de väntar in. Men den stora nyheten är att vi kommer nog förmodligen ha den skon först av alla. I lagen? Det fick indikationer på att vi till och med kan ha den om 2 veckor hos oss till försäljning direkt. Så ja, och då återkommer vi naturligtvis och gör någonting på det. Ja, det får vi göra. Men jag är ju lik som alla andra där ute. Jag har ju inte fått åka till Adidas och se skon. De har ju inte bjudit in mig. Du fick ju åka, men hur kan du inte berätta för oss som inte vet? Hur ser den ut? Vad har de för färger? Vit orange kommer vi ha satsat på. Den finns i 2 olika färger och vi har valt att satsa på en. Och sen så kanske man inte ska säga för att det är någon som väntar in den. Men det kommer komma en ytterligare färg under säsongen. Någon form av VM-edition? Ja, inte riktigt så, men en höstmodell. Men jag tyckte faktiskt den som kommer nu var den absolut fräschaste och schysstaste som kommer. Mm. Okej. Okay. Så har vi Asics, och det är ett roligt projekt som de, och de lanserar ju en sko, och många kanske tycker den här ser lite halvskum ut, att den går över upp så här, någon slags av mid-variant, och som jag blir lite halvkär i, för att det var ju så här jag spelade när det var grymt populärt förr. Och, det var väl kanske 12 år sedan? Ja, och då var de riktigt, riktigt populär, och det...
Men varför tyckte du om att spela med en sko som var lite högre? Ja, jag tycker att det smiter åt lite här uppe och känns stabilare. Jag vet inte om det har med saken att göra, men jag har haft lite problem med mina fotleder. Och då tyckte jag det här kändes grymt skönt på. Jag tycker inte att det upplevs klumpigt överhuvudtaget när man har det på det sättet. Och jag tycker den är... man säger ascool. Ja, den är skitcool, det tycker jag med. Ja, det här, jag tror att det är modernt också. Jag såg faktiskt på YouTube ett klipp. Nike släpper nya fotbollsskor nu till VM. Nike Magista. De är höga. Ja, precis. Det är rätt coolt faktiskt. Sen är det är ju inte höga skor i ordets rätta bemärkelse. Men även fotbollsskorna går lite grann åt det hållet. Nu kan du gå in och söka på YouTube Nike Magista. Den här modellen heter då alltså Cybershot och den finns även i låg variant och då kommer den heta Fastball, men vi har valt att visa den här. Det är väl inte, man behöver kanske kan tänka oss att den lägre modellen kommer vara den storsäljande, för det är väl kanske många som blir lite tveksamma hur funkar det och så vidare, men på sikt så tror jag att detta kommer funka hur bra som helst. Nu är tiden slut. Det skiter vi som vanligt. Ja. Det här är ju då alltså, de har ju skrotat den populära modellen Cyberspeed och detta är alltså, kan man säga då, nya Cyberspeed som är går mot innebandy. Då heter den Cybershot och Fastball. Jag tänker göra en recension på den. Jag tycker framförallt faktiskt att det ska bli roligt att göra en recension på den här lite högre varianten. Får vi se om Asics gör bort sig fullständigt, för de satsar ju hårt på den höga varianten. Ja. Det är ju den de vill att innebandyspelarna ska kliva upp till, om jag förstått hela rätt. Mm. Jag gjorde la ut på Instagram och frågade typ, kan ni tänka er spela med hög innebandysko, ja eller nej? Det var väl 99% av 2000 pers sa nej. Varför är det så? Nej, alltså det är ju, folk är ju ovana vid det och det är många som har svarat på det här som aldrig har fått det här, den här chansen att köpa det här. Jag tror att de som kommer ta chansen till att testa den kommer bli supernöjda. Så att, men sen måste jag säga det med Asics. Alltså jag kan inte hjälpa det, men det andas kvalitet. Det är tungt. Alltså det här är... man känner verkligen att du får en bra sko. Ja, det håller jag med om. Det kanske är den som känns rejälast här i samlingen. Nu är det bara provsko vi har här i och för sig. Mm. Och den är fortfarande väldigt lätt. Ja, absolut. Så som jag upplevt det och som jag har fått till med det är att de har lite mer dämpning i Cybershot och Fastball. Det blir intressant att testa faktiskt. För jag tyckte att Cyberspeeden har varit alldeles för hård, klonkig, tunn liksom. Men det kommer, när skorna finns i lager så kommer det recensioner. Yes. Vad ska vi prata om nästa vecka? Det är ju som korttidsvecka nästa vecka, så då får vi ju planera lite för att hinna med det här. Jag har hört ryktas om att det blir kanske lite specialare nästa vecka. Just det. Ja, vi får återkomma till det. Mm. Ha det gött nu i helgen. Ja, det är bra. Ska vi dricka cola?